Nästa. När ni ser så här att ni har konstant koefficient på x upphöjd till 2 som är mer än 1, ni måste se till att omvandla på att det blir 1. Vad ska man göra? Då dividerar man alla termer med det koefficienten, alltså 3 den här gången. Så har vi x upphöjt till 2, den här blir 1, och därmed 2x subtraherar med 3 är lika med 0. Så har vi p igen då, när man är klar med den, p är ju 2, q är negativ 3. Och då har vi x är lika med negativ 2 genom 2 plus minus roten ur 2 genom 2 upphöjt till 2, subtraherar med q, negativ 3. Då har vi negativ 1 plus minus roten ur är 1 plus 3. Plus minus 4, roten ur av den är 2. Så har vi det vårt x. Så x av 1 är negativ 1 minus 2 som ger oss negativ 3. X av 2 är negativ 1 plus 2 som ger oss 1. För b nu då, så har vi 2 i x upphöjt till 2, så vi måste dividera allt med 2. Det är onödigt egentligen med 0, men så att ni förstår tanken. Så x upphöjt till 2 minus x minus 6 är lika med 0. Så pick en formel på den nu, i b där. Så p är lika med negativ 1, så det finns negativ där, 1. Och sen q är lika med negativ 6. Så har vi x är lika med negativ, och sen negativ 1 genom 2 plus minus. Då har vi negativ en halv, parentes i kvadrat, subtraherar med negativ 6. Så har vi en halv plus minus roten ur en fjärdedel plus 6. Om vi förlänger det med 4, så har vi en halv plus minus roten ur 25. Alltså 6 gånger 4 är 24 plus 1 är 25 genom 4. Så en halv plus minus roten ur 25 är 5, roten ur 4 är 2. Det är vårt x. Så vårt x av 1 nu är en halv, subtraherar med 5 halv. Då får jag negativ 4 halv, så får jag negativ 2. X av 2 är en halv plus 5 halv, så får jag 6 halv, så får jag 3.